Tjena, välkommen till Crossfire. Nu ska vi, Hanna och jag, vi står utanför riksdagen här. Och vi ska in och träffa en som jobbar här. Som heter Anneli. Följ med. Idag är jag inne hos min vän som heter Anneli och jobbar i riksdagen. Kolla på det. Hej Anneli! Hej, vad roligt att du kom. Ja, jag har längtat hit jättelänge. Hur mår du? Tack, jag mår väldigt bra, för nu är det vår och det är härligt. Det gillar vi. Mm. Kolla där, så har vi en kamera. Hej. Och där i ser du en massa barn som tittar på Crossfire. Vad trevligt. Hej, ja, alla barn! Vi vinkar så där. Hej, hej. Men du Anneli, du jobbar här i riksdagen alltså? Jag är riksdagsledamot, ja. Ja, är det ett svårt jobb tycker du? Ja, det kan man säga, för det är ju ett jobb som kräver att man jobbar väldigt mycket. Man har väldigt långa arbetsveckor, väldigt många timmar. Samtidigt är det väldigt roligt för man kan påverka hur Sverige ska se ut i framtiden. Och det tycker jag. Aha, men sitter ni liksom och bestämmer och hittar på lagar och sånt? Är det sånt ni gör hela dagarna? Ja, det gör vi. Vi bestämmer lagar. Och idag bland annat så ska vi prata om sådana saker som hur man ska vara i trafiken. Om hastighetsbegränsningar och sånt där. Så man får inte köra hur fort man vill och sånt? Inte så fort man vill. Om det står 50 på en väg så ska man köra 50. Och sånt har vi bestämt i riksdagen. Mm. Och övergångsställen? Ja, då har vi sagt att de ska man helst hålla sig på. Ja, det får man tänka på. Man ska gå på övergångsstället och titta noga, eller hur? Det är väldigt viktigt. Ja. Men du, jag vet en sak till, Anneli. Mm. Att du tror på Gud, eller hur? Jag tror på Jesus och Gud. Vad bra. Mm. Vet ni vad? För att vi som tittar på den här kanalen oftast, vi pratar väldigt mycket om Gud och om Jesus och sådär. Och är det så att ditt jobb är så viktigt så du tycker att, att alla barn och vi ska be för dig på jobbet? Är det viktigt och bra? Ja, jag skulle vara jätteglad om ni ville be för mig och för alla andra som tror på Jesus och jobbar i riksdagen. Vi är faktiskt ganska många riksdagsledamöter som tror på Jesus. Är det inte bara du? Nej, vi är ganska många. Och från olika partier också. Aha. Och just detta att känna att vi gör rätt, det tror jag är väldigt viktigt. Och det gör man om man frågar om Jesus till hjälp. Vad bra. Ska vi komma överens om det? Att vi ber för Anneli och hennes kristna kompisar i riksdagen. Det är en bra idé, va? Eller hur? Det låter jättebra. Tack alla barn om ska vi gör det. Ska vi tummar på det? Perfekt. Vad bra. Men då vet vi lite mer, Anneli, om vad man gör på riksdagen och, så här, och att det finns kristna i riksdagen. Det är tryggt och bra. Okej, nu får du ha en bra dag. Vi ses ju imorgon igen. Hej då!